Dag 5. Det kan kännas skrämmande att veta att vi till stor del kan påverka vårt välbefinnande genom mentala verktyg. Men lika härligt är att du kan känna att du delvis kan ta makten över hur du ser på olika situationer som sker i din vardag. Och du slås heller inte ner av bakslag på samma sätt. Det handlar således inte om att alltid ändra på förhållandena i livet, främst saker du inte kan göra någonting åt, utan istället ändra på perspektiv på det som sker. Ett exempel på detta är att du genom din träning vågar göra saker som tidigare skrämde dig. Eftersom du enklare kan se sinneskonstruktion och historieberättande, tar du inte historierna som berättas på lika stort allvar. Och precis som vi gjorde igår kan du börja dagens övning med att sätta dig bekvämt. Du kan antingen blunda eller titta på en punkt eller ett föremål en halv ända upp till en meter framför dig. Så ta nu några djupa andetag. Andas in genom näsan och ut genom munnen. Och känn hur kroppen slappnar av och tyngs där du sitter. Känn fötternas kontakt mot golvet och händerna och armarna som vilar på låren. Och du kan nu skanna kroppen från toppen av huvudet och ända ner till fötterna. Och du kan avsluta din kroppsskanning och istället fokusera på andetagen. Och följ några andetag från början till slut. Fokusera nu på orden. Fokus på hela inandningen. Och lugn på hela utandningen. Och varje gång sinnet svävar iväg återgår du till att fokusera på andetagen och fortsätter med din övning. Öva nu på egen hand så återkommer jag om en liten stund.
och håll i minnet att det är helt normalt att sinnet svävar iväg. Och när det sker så kan du observera det och mjukt återgå till att fokusera på din övning. Öva nu en liten stund till så kommer jag tillbaka mot slutet. Och för en liten stund så kan du släppa sinnet helt fritt och låta det göra precis vad det vill. Vill det tänka, så låt det tänka. Du kan känna kroppens tyngd där du sitter. Fötternas kontakt mot golvet och händerna och armarna som vilar på låren. Du kan ta några djupa andetag. Röra lite på kroppen. Observera ljud i omgivningen. Och i egen takt är du välkommen tillbaka. Bra jobbat med dagens övning. Fram till nu har vi inte bara tränat hjärnan på att observera och förstå våra tankar och känslor, utan också lärt oss att låta dem passera. Vi har också genom affirmationer, våra två ord, lärt oss bygga in en annan känsla i kroppen, som är till fördel i en uppgift eller en prestation. När vi praktiserar detta så blir våra reaktioner ingen överraskning för oss, utan vi kan känna igen dem, även om vi inte alltid gillar det som framförs. Det sker inte över en natt, utan det kräver träning, tid, tålamod och repetition, och ibland kommer du behöva kämpa. Och det är ingen skillnad jämfört med att lära sig någonting annat. Ju mer du tränar, desto bättre blir du, och desto mer naturligt kommer det att kännas. Vi ses imorgon för dag 6.